Hej allihop och kul att ni är här. Välkommen till vår lilla podd. Jag är väldigt glad att du lyssnar idag. Jag heter Erik. Och jag heter Lina. Idag pratar vi om rutiner som kan hjälpa dig att utvecklas vidare. Det handlar om små saker i vardagen som kan ge dig stöd. Just nu känner sig många osäkra eller trötta. Dagen är ofta full och huvudet också. Precis här kan rutiner hjälpa. De ger struktur och ro. Och de kan ge dig känslan. Jag klarar det steg för steg. Många av våra lyssnare lär sig svenska och frågar hur de kan hålla ut. En enkel rutin kan också hjälpa mycket med språkinlärning. Till exempel att lyssna några minuter varje dag. Eller att repetera ett litet ord varje morgon. Vi talar idag medvetet, långsamt och tydligt. Så kan du lyssna avslappnat och samtidigt lära dig svenska. Lina, varför är rutiner viktiga för dig? För att de ger mig trygghet, även om allt inte är perfekt. Det känner jag igen. Förr hade jag nästan inga fasta vanor. Min vardag var ofta stressig och orolig. Sedan började jag bygga små rutiner. Inget stort, bara små steg. Till exempel, Varje morgon dricker jag ett glas vatten och andas djupt en gång. det låter enkelt, men det fungerar. Ja, det hjälper mig att starta dagen lugnt. För mig är det på kvällen. Jag lägger bort mobilen och läser några sidor. Det är ett fint avslut på dagen. Precis, kroppen märker då. Nu får jag varva ner. Det visar hur viktiga små rutiner kan vara. De gör oss inte perfekta, men de för oss vidare. Och det bästa är, alla kan börja idag. Utan pengar, utan press. Vi vill uppmuntra dig att hitta dina egna rutiner. Något som passar ditt liv. Kanske är det en lugn morgon. Eller ett medvetet ögonblick på kvällen. Skriv gärna till oss vad som känns bra för dig. Vi läser era meddelanden med glädje. Nu vill vi tillsammans titta på starten av dagen. För där börjar ofta hur vi mår. Låt oss alltså se hur små morgonrutiner kan hjälpa. Erik, hur börjar du din dag idag? Helt annorlunda än förr. Och det pratar vi om nu. Nu pratar vi om morgonen. Morgonen är ofta stunden som avgör hur hela dagen känns. Många hoppar ur sängen och måste genast iväg. Allt går snabbt, är högt och stressigt. Ja, det känner jag igen. Förr var min morgon likadan. Jag steg upp, tog direkt mobilen och kände mig trött innan dagen ens börjat. Till slut märkte jag att det skadade mig och jag ville ändra något. Vad gjorde du då annorlunda? Jag började väldigt smått. Redan i sängen tar jag en kort paus. Jag öppnar sakta ögonen och räknar till 5. Det hjälper mig att vakna utan stress. Sedan sätter jag mig lugnt på sängkanten. Mobilen ligger kvar, minst 15 minuter. Det tycker jag är starkt, särskilt nu. Jag gör något liknande med andningen. Jag andas djupt in, tänker 1, andas ut, tänker 2 och räknar till 10. Det tar bara 1 minut, men kroppen blir lugnare. Det kan våra lyssnare prova enkelt. Man behöver inget, bara uppmärksamhet. Sedan dricker jag varmt vatten med citron och skriver 3 korta meningar. Inga stora tankar, bara små saker som jag ser fram emot kaffe. Det är som en liten tacksamhetslista. För mig är det fönsterstunden. Jag öppnar fönstret, andas in frisk luft och tittar mot himlen. Oavsett sol eller moln. Den stunden ger mig känslan att dagen är öppen. Det låter väldigt lugnt. Jag tror att sådana små ritualer ger trygghet.
Min morfar hade också fasta morgonritualer. Varje morgon gjorde han frukosten på samma sätt. Det var enkelt, men gav honom ro. Just det är poängen. Rutiner behöver inte vara stora. På morgonen väljer jag bara 2 saker. Öppna fönstret och dricka vatten. Inget mer. När jag gjort det känns morgonen redan bra. Kanske glömmer vi ofta att se dessa små framgångar. Vi gör något rätt, men går genast vidare. Vi kunde kort säga, bra gjort. Precis. Kära lyssnare, testa detta imorgon. Beröm er själva, även för små saker. Det gör skillnad. Skriv gärna till oss om det förändrade er morgon. Till sist en sak till. Frukost. Jag äter oftast något enkelt och tittar inte på mobilen. Jag är bara där. För mig är det likadant. Det är viktigt för mig att morgonen förblir lugn. Färre uppgifter, mindre press. Just det vill vi skicka med idag. Vakna långsamt, ha små ritualer och var vänlig mot dig själv. Det är möjligt. Alla kan börja redan imorgon. Absolut. Många människor har enkla rutiner som hjälper dem i vardagen. I samtal med vänner och kollegor hör jag ofta liknande saker, även om rutinerna är olika. Ja, till exempel min granne Emma. Hon tar en paus varje dag 3:00 och brygger te. Den tiden är bara för henne. Ingen får störa och just det ger henne ro. Min kollega Johan säger ofta hur viktig hans fasta lunchpaus är. Han säger att utan den pausen känns dagen väldigt lång. Med pausen kommer ny energi. Sådana små gränser är viktiga. Men många märker inte att de tar på sig för mycket och ger upp snabbt. En vän till mig ville springa varje dag. Han började med väldigt långa sträckor och blev snabbt utmattad. Sen ändrade han planen och sprang bara 5 minuter. Det räckte för att hålla i. Min faster har en fin mening om det. Hon säger att leva enkelt är att känna tid. Hon menar att det inte handlar om tempo utan om uppmärksamhet. Jag gillar den bilden. Min mormor sydde varje kväll några rader på en filt. Hon visste att det skulle ta lång tid, men upprepningen gjorde henne lugn. Många känner sådana människor. Kanske en mormor som bakar kaka varje söndag. Eller en granne som går samma kvällspromenad varje dag. En tränare sa till mig: den rörelse du gillar håller dig i form. Det visar att glädje är en viktig del av rutiner. En vän till mig säger alltid vid maten: när du äter, ät bara. Ingen mobil, ingen distraktion. Så blir stunden tydlig. Kanske uppstår ro när vi ger en sak full uppmärksamhet. Ja, för många saker samtidigt gör oss ofta oroliga. Och just då tappar vi också våra rutiner. Att göra mindre samtidigt och upprepa oftare hjälper många. Det passar bra med det vi delar här. Rutiner fungerar när de är enkla och passar livet. Nu kommer vi till små ändringar som gör stor skillnad. Ja, ibland räcker ett litet steg och dagen känns ny. Jag börjar med en historia från mitt kök. Det låter gott. Berätta gärna. Förr bryggde jag kaffe, ställde koppen på bordet och drack den bara så. En dag bestämde jag mig för att hålla koppen med båda händer, stanna kort och känna första klunken. Det tog kanske 20 sekunder, men hela morgonen blev lugnare. Spännande, du ändrade bara tempot, inte handlingen. Precis, rutinen stod kvar, men kvaliteten steg. Jag hade en liknande upplevelse på min väg till jobbet. Berätta, hur såg vägen ut innan? Jag sprang till tåget, lyssnade på hög musik, tittade på mobilen. Sedan läste jag en mening.
Gå långsamt när du har bråttom. Låter paradoxalt, eller hur? Ja, men jag provade. Jag gick hemifrån ett kvarter tidigare, lade bort mobilen och lyssnade bara på stadens ljud. På stationen var jag inte senare, men mycket lugnare. Det visar att tidskänsla och verklig tid ofta skiljer sig. Ja, inre klocka mot omvärld. Våra lyssnare frågar kanske hur man hittar en sådan ändring. Bra fråga. Jag föreslår: observera ett ögonblick som känns stressigt och vrid på en liten skruv. Till exempel sänka volymen, sakta ner stegen eller lyfta blicken. Precis. Säg, hade du också rutiner som du släppte? Åh ja, tidigare skrev jag varje vecka strikta att göra-listor. Listan satt på kylskåpet, full av rutor. Låter organiserat men tungt. Till slut märkte jag att listan anklagade mig, inte motiverade. Så jag strök den. Nu väljer jag 3 uppgifter kvällen innan, inte fler. Och hur känns det för dig? Lättare och ändå produktiv eftersom 3 tydliga punkter är möjliga. Jag tycker att ta bort också är en form av rutinändring. Absolut. Har du tagit bort något? Ja, jag tittade på serier sent på kvällen. Nu ställer jag ett alarm 10:00. Hjälper det? Ja, mycket. När alarmet ringer frågar jag: vill jag vara trött imorgon? Oftast trycker jag stopp och går till sängs. En inre dialog, smart. Tack. Ibland tittar jag vidare, men medvetet, inte automatiskt. Medvetet är nyckelordet. Ja, liten ändring. Ett alarm istället för självkritik. Jag gillar det. Det påminner om sjömannen med 3 rader. Sant. Vi bygger mjuka gränser, inga hårda murar. Våra lyssnare kan nu fundera. Vad kan jag göra 2% bättre idag? Fin fråga. Kanske ett glas vatten till, ett djupt andetag före ett mejl. Eller 5 minuter tidigare hemgång för att ta på jackan långsamt. Små ritualer skapar rum mellan uppgifter. Erik, märker du hur vi båda ler när vi talar om det? Ja, för att ändringarna är möjliga och ger hopp. Det motiverar oss själva att fortsätta leva medvetet. Kanske känner lyssnarna det också, även genom hörlurarna. Jag hoppas det. Om ni testar en miniändring, dela gärna. Vi samlar idéer och ger dem vidare i ett senare avsnitt. Innan vi går till kvällen, har du ett exempel till? Ja, en sista liten berättelse. Jag ställde min tandborste på en annan plats, längre till höger. Varför? Bara för att vakna. Handen behövde en ny väg. Det gjorde mig medveten om att varje dag är ny. Till och med i badrummet kan nyfikenhet växa. Precis. Förändring behöver inte vara stor, bara märkbar. Därmed avslutar vi kapitlet om de små förändringarna. Jag är nyfiken på vilka exempel våra lyssnare kommer att hitta. Nu kommer vi till kvällen, Erik. Kvällen avgör ofta hur bra vi sover. Sant. Hur ser ditt vanliga dagsavslut ut? Vid 9 dimrar jag ljuset och sätter på låg musik. Vilken musik lyssnar du på då? Ofta lugn jazz eller instrumental utan ord. Jag tänder ofta en liten lampa och läser 10 sidor. Att läsa tar bort fokus från skärmen. Precis. Sedan skriver jag 2 korta tankar i en anteckningsbok. Vad skriver du ner? Något fint från dagen och en sak jag släpper imorgon. Det låter befriande. Ja, sängen känns lättare efter det.
Jag gör en liten stretch för rygg och nacke. Hur länge stretchar du? Bara 3 minuter. Men de räddar min sömn. Många tror att kvällsrutin måste vara lång. Nej, kort och vänlig räcker ofta. Min vän Emma gör en kopp örter varje kväll. Jag känner någon som bara öppnar fönstret och letar efter månen. Det tycker jag är poetiskt. Vilken vana har du släppt på kvällen? Tidigare kollade jag mejl i sängen. Nu stannar mobilen utanför. Stort steg. Ja, första veckan var svår. Nu är det normalt. Hjärnan älskar upprepning. Det hjälper. Vad gör du om du ändå är pigg? Jag går upp en stund, dricker vatten och läser en diktsamling. Läser du dikten högt eller bara tyst för dig? Jag viskar oftast. Det lugnar rösten och sinnet. Jag nynnar ibland en vaggvisa från barndomen. Vilken melodi. En gammal folkvisa, mycket långsam och utan många ord. Det passar bra till vårt tema enkelhet. Så ingen mobil? Precis. Ljuset är varmt. Skärmen är av. Våra lyssnare kan välja mycket här. Te, bok, måne, stretch. Viktigt är att mönstret känns skönt. Inte som ett nytt måste. Precis. Och man får ändra om det inte passar längre. Kanske frågar vi lyssnarna vilken kvällsvana de älskar. Skriv till oss. Vi samlar idéer igen. Jag tror vi har gett många lugna exempel. Ja, tillräckligt med inspiration för ikväll. Då kan vi sakta gå mot sammanfattningen. En mjuk sång eller tryckta ord. Alla hittar sitt eget kvällsavslut. Så, Lina, vi har delat många lugna idéer idag. Ja, Erik, och varje idé kändes vänlig och lätt. Jag gläds åt att enkla steg ofta ger störst effekt. Precis, ibland räcker redan ett medvetet andetag. Det är en bra rad för att avrunda. Jag tycker det var en väldigt fin mening för att avsluta. Ska jag kort sammanfatta vad vi har pratat om? Vi talade om lugn uppvakning, dricka vatten och öppna fönstret. Vi beskrev små pauser i sängen och medveten andning. Vi berättade hur kaffe och ljus gör starten vacker. Sedan kom röster från vänner, kollegor och familj. Alla visade att rutin kan vara enkel men stark. Vi hörde om sjömannen med 3 dagliga rader. Vi hörde om te klockan 3 och fasta lunchpauser. Sen kom våra egna mikroändringar. Vi pratade om att gå långsamt istället för att springa till tåget. Vi nämnde den första medvetna klunken kaffe. Vi förklarade varför minus ibland slår plus. Vi gav exempel som färre att göra-punkter eller en serietimer. Till sist såg vi på kvällen. Vi lyfte lampor, böcker, te och små stretchövningar. Vi påminde om varma färger och tyst musik. Vi visade att mobilen får stanna utanför. Vårt budskap är: välj enkla steg, upprepa dem mjukt. Fokusera på glädje, inte bara disciplin. Anpassa rutiner när hjärtat behöver det. Små mönster ger stöd, stora planer gör det ofta inte. Alla kan börja idag utan ansträngning. Ett glas vatten, ett djupt andetag, en sista dikt. Så bygger små ritualer ett lugnt ramverk för varje dag. Glöm aldrig, litet kan vara starkt. Börja så visar sig vägen. Vi förblir nyfikna och lyssnar vidare på små signaler. Tack så mycket, Lina. Det sammanfattar vår resa idag fint. Jag känner verkligen hur lugn jag är nu. Ämnena fungerar eftersom de är små men äkta. Jag hoppas att våra lyssnare känner detsamma just nu. Ni kan börja direkt, kanske redan ikväll i sängen. Lägg bort mobilen och ta 3 djupa andetag. Eller öppna fönstret på morgonen innan ni talar. Jag tycker att sådana gester är riktiga gåvor till oss själva. Därför älskar jag dessa samtal med dig, Lina.
Varje gång lär jag mig en ny, mjuk idé. Och jag känner mig nära alla som lyssnar. Tack Erik, även jag känner värme efter detta avsnitt. Det är förvånande hur språk kan ge ro. Förr trodde jag att lärande måste vara hårt. Nu vet jag att lärande kan flyta mjukt. Vår lilla gemenskap här visar det varje vecka. Jag vill lyssna på alla och samla deras berättelser. De ger oss nya frågor och ärliga svar. Så växer ämnet vidare trots sin enkelhet. Kanske testar jag imorgon din gula tröja för att vakna. Bara som en signal att färgbyte kan ge glädje. Sedan skriver jag till dig om det fungerar. Även ni, kära lyssnare, får gärna berätta. Era ord är motivation för våra kommande samtal. Innan vi avslutar på riktigt vill jag ge ett varmt tack till er alla. Ni gör den här podden levande bara genom att lyssna. Vi hoppas att ni är med även i nästa avsnitt. Ta då gärna med ert öppna hjärta och er nyfikenhet. Till dess önskar vi lugna morgnar, klara dagar och mjuka kvällar. Kanske hittar ni till och med en ny favoritstund i vardagen. Nu säger jag hej då, var rädda om er och snälla mot er själva. På återhörande. Jag ska strax öppna fönstret och lyssna på vinden. Kanske tänker ni då på vårt samtal idag. Det binder oss samman, även om vi inte ser varandra.